ni drev ju med oss. Och jag förstod det. Jag tyckte bara det var så jävla kul. Ja, men alla bara gick på det. Totte, kom igen Totte! Jag tänkte att vi kanske skulle sjunga lite gospel. Ja! Negro. Spiritual. Du bara ville att vi skulle känna oss dumma liksom. Så. Vadå? Vad menar du? Vilka var det som sjöng de här låtarna? Vet vi det? Slavarna eller? Ja, slavarna! Och det var ju liksom så här helkoko och alla vita där som stod där och svennebanan, idioter som här och koloniserade Mallorca. Ett, två, tre, och... Ja!